What's going on, everybody? It's the Tiger here, and welcome to another video in my channel. So in today's video, I actually went on to play some duos with my friend Emil, and we actually got a duo win. The thing is, we didn't get that much kills, but the thing is, I was playing in Sweden while getting this win with Emil, and I was playing on this big ass TV, which I haven't done in almost 3 months, so it was pretty hard, to be honest. My aim, my builds, everything wasn't really that good compared to when I'm in my old, or not old, but my normal setup, which is a gaming monitor, and it's also 60 FPS and it's easier for me to play. But now I'm literally looking up to the TV, almost 2 meters from the TV, maybe 1.5, but we still managed to get a win, which is pretty cool. But he kind of carried me, but I just wanted you guys to see this win. So yeah, without further ado, let's grind to the video. So, do I have mice? You hit an eagle. I hit an orco. I hit a grenar. Ja glömde att det var vanliga squads. Därför landade jag bara hit nästan i mitten. Mm. Jag har min in här. Okay. Kalle, åt du just på någonting? För det lät lite så. Jo, jag åt en sån här, vet du, munakarki. Ah. Jag har en lösgodispåse här. Hör du, vet du Lidl? Lidl. Mm. Så jag visar att i Sverige, så det finns här att de är, vet du, de har lösgodis i Lidl här. Och fan. Jag vet, det är jättekonstigt. Ah, här finns en deagle till dig. Jag fick en, ser du, hunting rifle. Ja, jag kan ta en deagle. Deagle är bra. Ska bara kiva få en noscope med den här hunting rifle. Mm. Den jag inte tycker om med den här suppressed SMG'n. Jag menar, den drar helt jättemycket damage. Men, oh, jag hittar en heavy sniper här. Du kan få en, vad heter den? Hunting rifle hit upp. Det här är sjukt. Hej, här är en typ, här är en typ på mig. Där. Två. Träffa en för 72 i huvudet. Var är hans cover i? Jag är inte helt säker. Jag tror att de är två, jag är inte helt säker. Jag säger, den där ajan är där. Dit just. Åh, ja. Jag behöver hjälp. Åh nej, nu finns jag i mitt spel! Nej! Det här är väl du. Jag blev snipad någonstans ifrån. Och jag fick slut på max. Jo! Jag snipade honom i huvudet, 375. Nice. Det var mysigt. Fällde honom. Träffade honom för 25 kill. Oj, jag får mig död. Nice. Okay, du kan få hans typ, den där typen slut, så jag får den här andras. För jag snipade honom i huvudet. Det var helt nice. Ja. Och det var också ganska nice. Jag vet inte varför, men jag har frisat massor på sistone. Jag vet. Jag också. Det här blev weird. Var är den här typen slut nu? Jag vill ha min loot. Jag vet inte. Jag vet inte ens vad den här typen var som du snipade. Han var här. Mm. Okej. Okay. Konstigt. Ah, där är den. Okej. Okay. Jag tar den kolla sen så jag kan använda. Jag vill ha en iron blow pump, nice. Har du också mycket snipuammo? Jag har 10 i min digo. Jag har 16. Okay. Ah, jag hittade en legendary suppress. Här finns en slurp till dig. Yes. Och här finns att ta en mini och sen ta det slurpen. Nice, nu får jag full shield. Varsågod. Ja, först mini och sen slurpen. Jag har sen bara 50 shield som är. Men jag är bara så snäll, vet du. Jag är en där människa som. Ja. Bara nej, jag ska ju bara, men ja. Mm. Det är ingen idé för mig att ta en slurp, liksom, vet du. Mm. Men jag tror att de lutar factoryna. Jag får titta ändå. Här finns en massa av match man kan ta. Och nice big shield här på någon liten ö. Ja, dricka. Jo, jag måste först ta lite match. Mm. Så då, om jag får dit och dricka. Så då skulle jag vara ganska kosig som jag inte har någon match, så jag får hitta ett och bara hacka. Vi har ganska lång väg till cirkel, tror jag.
Nej, vi har inte. Men nej, faktiskt. Det är bara så roligt för att när jag inte tittar på mappen, jag bara tittar på den här lilla mappen. Ja. Jag har sen en risk att gå, så det är fine. Okej. Jag fattar inte varför, men alltid när jag joinar dig och Kasper spelar, så det första han gör, innan du ens märker, så är det att han tyckar mig. Jag vet inte varför. Men alltså, jag ser någon att titta på den här sidan, där du i vänstra hörnet, att om han har tyckat mig. Ja. Så ja. Jag kanske brukar också liva matcha jättetidigt när vi dör. Jag brukar ibland kanske, jag brukar vara nog kanske några sekunder att titta vad den där typen gör att dör han. För om man gör så billigt där, ja. Ja. Det där han... Jag hittar en stor skill, jag skulle kanske kunna använda en risk to go. Komma till dig med den. Oj. Ja. Om du vill, jag fattar den här båten som finns här med en chest. Men ändå... Jag kommer snabbare och jag kan bära på en stor skill. Ja. Det är smart. Här finns en blå pump till dig. Och vet du, jag har 32 shotgun ammo om du vill ha. Jag har 25, jag har 25. Okej. Här finns en epic scar till dig. Den kan jag gärna ta. Den är hit vid den här pojken här. Jag ska hitta en till stor skill. Nice. Behöver du en eller har du köpt? Ja, jag har bara 50 shields. Det finns en big shield i trä var jag står 330. Kom hit Emil, jag är här. Så kan du droppa den där ena big shielden här bara, så dricker jag den och så far du och fast hämtar den där ena. Var alltså, kan du sätta din waypoint eller? Ja, den är där, just på den islanden. Okej. Var den där skaren? Ja, har vi bort den. Där, just där. Så jag har en legendary suppressed med 97 ammo, så har du hur mycket ammo? Ja. Okej. Okay. Sen far vi in i stormcirkeln. Jag vill leva, jag vill dö. Jag kommer till dig med karen nu. Ja, den här. Okej, kan jag få köra? Ja, här. Du måste... Falsa landen, jag bygger här snabbt. Ja. Jag sådär. Nej! Heal! Vad händer där? Nej. Där. Kom. Vi får igenom den. Va? Okej, nu kan vi få. Okej. Okej, okay, jag bara fa utan den. Glitt. Vad fan? Vad hände? Klippade? Yes. Jag klippade också. Va? Det var helt shit konstigt. Så hur det var? Jag vet inte, det bara får igenom. Ja, fast liksom ingen stod där vet du mellan. Så det var helt jävligt. Nå ja, säg no more. Nu ska vi behöva hitta bandage eller nå, varsitt medkit ska vara helt bäst. Ja. Typer skulle inte vara så himla nice för... Vi har kanske inte till sån du... Skulle man kunna säga, luten helt bra. Men jag tänker mer på vad heter hit, vet du. Ja. Har du mycket sniper ammo? 22 i min divo. Jag har 16 i min heavy sniper, kan du droppa till i 2? Jag vet inte om det är så stor skillnad, men här är 2. Tack. Här är 3, helt enkelt. Nu har jag 19. Jo, jag har också 19. Ta det här trädet. Åh, det är en chest. Det kommer ett märke. Ta den där märket, jag tittar, det finns nu mer här. Ser du, den här sidan av välhuset är inte helt lutat, det fanns ammo och massa här. Ja. Oh. Jag kunde bara springa. Ja. Det var bara lite mats. Ja, jag tror att jag har inte. Jag har ändå 300-150-60. Okej, det är inte så jättemycket, men jag får inte klara.
En zombie. Hej, här är några ballonger du kan ta. Jag vill ta. Hur många borde jag ta? Två. Jag är här vid taket, vänta. Men nu har jag... Man vill bara inte bli skjuten. Har du någonsin i misstag tagit bort dina vapen? Har vi så minis? Ja, jag har fem. Okej, då kan du ta väl. Jag får min tipline i sitt värre. Och så kan jag få min tipline upp. Det är väl inte bakåt. Jag tittar inte ens bakåt, den bakåt. Den är bak. Jag vet, det beror också på vad du... Vad man siktar, vet du. Inte siktar, men vet du... Jag fattar vad du menar, men jag bara kollar framåt. Hoppar lite framåt och sen bara... Nu måste vi ta fatt i Salty Mountain ännu. Nej, vi tar flickan. Ja, och vänta, vänta, vänta. Så där far, vänta, vänta. Det var lite weird. Ja, visste du med min snipe? Det var ganska nice. Ja, hej, jag ser mig köpa. Åh nej, jag köpte min snipe dit. De är hit under oss visst också. Åh oh, nej. Snäppar. Ja, de fightar här. Kan du köra? Är det kan du cirkla här lite runt så jag kan få på dem? Kolla. Ja, vänta, jag ska... Jag försöker snipa dem bara. Okej. Okej, gör en drive-by här. Okej, jag bara hoppar ur och tar på det här berget. Och det också hoppa. Highland på dem. Ja. Här är ganska många typer. Jag åkte med, vad heter en flygplan in i stormen så de tror att jag är där. Fyra en. Alltså nu är en typ. Ah, vitsi, det här tredje var i vägen så jag kunde inte förstås. Jag vet. Det är också honom. Har vi tagit massor med luk? Jag far in till stormen. Har vi två medikits här inne i stormen? Och en legendary Scarlet. Så jag far in hit till... Stormen. Jag är för low, jag är 32. Hämta alla medkitterna. Ja, de är två. Så jag hämtar medkitterna hit. Och sen får jag tillbaks och hämtar en liten medkitt. Okej. Okay. Ja, det finns en bil här. Vitsi, jag ska vilja få några kills där men inte gör det nå. Ja, jag droppar ett medkitt hit. Kan du droppa Aramo och Schneiper Ammo? Jo, jag kan. Jag har 111 armor och 16 sniper ammo. Ah, tack. Nice. Där är nu lite. Ja. Hej. Ah, nice. Nu har jag bra mycket. Ska vi fan nu med bilen? Hit är bilen. Den är lite inne i stormen. Jag kan köra ut den. Okej. Okej, kan jag köra? Du är bättre. Jag bygger här nog. Ja. Sådär. Okej. Okay. Ja. Det här är tricks, så du bygger upp en efter höjden. Jag vet. Tillbaka till det. Kommer ihåg när jag gjorde det här fel? Jag brukar titta du bakåt, för jag trodde att då åkte man där. Men man skulle veta sikta framåt. Det var helt nice att vinna det här. Ja. Men kör där uppe. Det finns ett flygplan. Jag var hojtar inte. Jag vill ta flygplan här. Vi tar flygplan som är där. Nej, jag orkar inte. De hojtar här. Vi får dit bara. Ja. Va? Jag sköt honom men det tog inget damage. Ja. Det var hitmarker. Jag ser knocka, nice. Sniper. Shoot, vi pushar. Var den typen som... Ja, så där uppe, ja. Det finns en typ där nere. Akta, han ska pusha. Hallöj. Jag får bakifrån på honom. Han är low. Det är där. Nice. Akta, det finns en trap här. Hey, jag finns en RPG av dig om du vill ha. Okej, okay. Okay, nu har jag köpt den borta. Det är fine. Jag kan ta RPG-en. Dricka för att det är stor. Har du någon RPG-ammo? Jag borde ha. Okej. Okay. Här är elva. Kommer. Nej, stormen! Favi. Fick du den? Ja. Favi bara. Nice. De fightar där uppe på berget, vi får dit. Jag har tre kills.
Det är jag, du och var. Hur många kills hade du alltså? Tre. Okej, då har vi sex ihop. Ta fram din metall. Typ här. Locka. Nice. Tror han är dit inne, vet du? Jo, han är här utanför. On me. Okej, han är jättelow. Ja, oh, nice. Let's go. Jag har åtta kills. Oh, nu flexar jag med mina bilder. Samma. So I hope you guys enjoyed this video, and as always, please remember to like this video, comment, and subscribe to my channel, subscribe to Marvel Dudes and Stormbreaker 6. Peace out, thanks for watching.